Hejsan. Välkomna till en helgvlogg. Det är fredag idag och jag är faktiskt ledig från jobbet. Det blev så att Marcus skickade till mig igår att han skulle ta semester en dag tidigare. Och då frågade jag min chef om jag skulle få vara ledig idag och jag fick det. Så skönt. Jag har ju ingen semester i sommar som jag precis har börjat jobba. Så då är det skönt att få en liten dag ledig så här. Planen idag är att fixa lite i lägenheten och vi ska skruva ihop en hylla vi köpte förra veckan. Och jag hoppas även att vi ska åka och köpa en spegel på Ikea, för jag vill få upp en spegel. Annars ska jag även träna, vi ska ta god middag ikväll och bara ha en bra dag helt enkelt. Ni får hänga med! Snabbt. Jag har inte kunnat filma så mycket och ja. Vi var iväg med Marcus föräldrar och hämtade ut vår bokhylla. Vi köpte en spegel på Ikea som jag sa att jag gärna ville göra, så nu är det gjort. Vi åt även lunch ute och sen åkte vi hem till oss och fika med hallonpajen som jag hade bakat. Nu har vi som ni såg byggt ihop vår hylla och nu är det faktiskt snart dags för middag. Jag har inte hunnit träna än, vilket känns supertråkigt, men jag tror att jag ska orka göra det efter vi har ätit, men vi får se. Det är trots allt fredag kväll, så jag får se om jag vill ägna den på gymmet eller om jag vill hitta på något annat. Jag tänkte i alla fall att jag kan visa runt lite hur det ser ut här hemma, så ni får se. Ja, det kan vara kul, tänker jag, vet inte, men vi kör en liten visning av lägenhet. Så, tänk att jag kan börja med att visa då den nya hyllan som vi precis har skruvat ihop. Jag är jättenöjd med den faktiskt. Så. Och, men i den har vi ställt lite olika saker. En liten vas här som vi köpte förra helgen. Jag tycker den blev jättefin där. Matteusfat, jag har fått av mina föräldrar i examenspresent. Och så har jag ställt mina fysioböcker här. I hopp om att jag faktiskt ska läsa dem, men det är egentligen bara tiden som är att jag inte riktigt har tid. För men, de här är jätteintressanta, just den och den. De vill jag verkligen läsa från början till slut, så det blir ett projekt någon gång. Så där har vi våran soffa. Och jag vill jättegärna få upp några tavlor så på väggen där. Så det är nog nästa projekt i lägenheten. Och så, här har vi vårt köksbord som jag tycker det är riktigt fint. Jag gillar verkligen träfärgen och så på det. Och sen köket där. Så ja, här är det stora rummet i lägenheten kan man säga. Och sen när man går ut här så kommer man ut på vår balkong som jag tycker är riktigt mysig. Så ser den ut. Och här har vi lite,
odling skulle man kunna. Tomater här, en som är röd och redo att ätas idag. Sen är några på väg. Lite kryddor, som var finare förut i den lådan, nu är lite kaos. Men här nere har vi det som jag gillar allra mest, och det är basilika. Det är den godaste kryddan som finns enligt mig. Så ser det ut på vår balkong. Och här har vi då vår innergård som är utsikt mot. Så går man in här igen, så ska jag visa vårt sovrum. Så det har vi här i sovrummet. Det är nog det rummet i lägenheten som jag gillar mest. Precis när vi flyttade in så målade vi den här väggen. Det är sån här kalkfärg. Så där ser den ut. Det är jättefint. Så jag har fått upp så här lite med långa gardiner som går ända från taket och ner till golvet. Så har vi en liten spegel, en fåtölj, lite blommor och så där. Och i sängen här så tror jag att vi har vår lilla katt Humlan som sover. Ser ni? Hejsan Humlan! Hej! Ja, ligger du och sover? Jag ska inte störa dig mer. Sov vidare. God natt! Jag är så trött. Men jag ska faktiskt åka till gymmet ändå, för jag har mål. Så man kommer ju inte nå dem om man ligger i soffan som jag gör just nu. Och jag har faktiskt inget bättre för mig, så jag tänker åka till gymmet. Ja, jag känner mig trött och seg just nu, men jag känner mig ändå fräsch i kroppen så att säga. Så det blir ett träningspass. Och jag ska bara orka ta mig upp ur soffan. Så är jag strax där. Klar. Herregud, ni hör ju hur andfådd jag är. Det här var skönt. Bra val att åka till gymmet. Yay! Sam, och det är lördag. När jag kom hem från gymmet igår så satte vi oss bara i soffan. Jag åt chips och så kollade vi på film hela kvällen. Jättemysigt. Idag har vi faktiskt redan varit ner på stan och köpt en sån här med en borr i rätt storlek. Vi köpte skrut i spegeln igår, men sen hade vi ingen borr i rätt storlek. Så nu har vi köpt det, så nu ska vi hänga upp spegeln. Så det är planen just nu. Fast jag mätte det igår då. Det var ju en som inte var rätt där nere. Den vi skulle mäta från... Den tar vi sen. Det är sånt så att man ska skriva in den i beskrivningen. Så. Här är vi spännande. Då tar vi om det här först. Nu är spegeln upphängd. Oj, trampar på dammsugan som ligger här lite fint. Jag tycker att det här blev jättebra. Jag är nöjd. Hoppas den inte ramlar ner bara, men det visar sig. Sånt här gör man också på helgerna. Redigerar vloggar. Så här är den vloggen ni såg förra veckan, hoppas jag. Som nu håller på att exportera, ska se. Sådär. Väg upp. Nockorna med mig. Och nu medan den exporteras så ska jag åka till gymmet och träna lite. Så, jag är hemma från gymmet. Eller jag har faktiskt varit det väldigt länge nu. Men, ja. Sen jag kom hem så har vi ett lite hallonpaj. Jag har haft en utvärdering med en P3-klient.